Jag stirrade på den vackra trälådan som stod på min tröskel, inslagen i elegant silverpapper med mitt namn skrivet med min mammas noggranna handstil. Det var min 32-årsdag, och detta oväntade paket från mina föräldrar, Tom och Linda, överraskade mig fullständigt. Inuti upptäckte jag de mest utsökta handgjorda chokladbitarna jag någonsin sett. Varje bit var omsorgsfullt tillverkad med invecklade virvelmönster och delikata sockerblommor. Mitt hjärta värmdes av denna sällsynta gest av tillgivenhet från min vanligtvis avlägsna familj. Nästa morgon kallade mina föräldrar och syster Sara mig samman för ett trepartssamtal och frågade ivrigt om chokladen. Jag log brett och sa mig genuin lycka. Jag gav dem till min yngre bror, David, och Saras tvillingpojkar, Jake och Mason. Ni vet hur mycket barn älskar sötsaker, och jag ville dela glädjen. Linjen blev helt tyst innan alla tre röster utbröt i absolut panik. Vad gjorde ni? Saras röst bröst genom telefonhögtalaren av ren skräck. Min mage sjönk när jag hörde min mamma gråta hysteriskt i bakgrunden medan min pappa ropade något obegripligt om sjukhus och giftkontroll. Vänta, vad är det som är fel? Frågade jag. Mina händer började skaka medan en isande rädsla kröp genom bröstet. Det är bara choklad, eller hur? Jerry, du måste komma till vårt hus nu, befallde Tom med en darrande röst som jag aldrig hört förut. Ställ inga frågor. Kom bara omedelbart. Jag slängde på mig kläderna och sprang genom Denver-förorterna till mina föräldrars enkla rankhus på Maple Street. Mina tankar snurrade av hemska möjligheter. Vad kunde vara så farligt med hemgjorda chokladbitar? När jag bröt in genom deras ytterdörr stannade jag helt upp. Hela den utökade familjen var samlad i vardagsrummet, och varje ansikte var blekt av skuld och skräck. Faster Margaret satt hopkurad i handfåtöljen, ringade i händerna och undvek mina ögon. Morbror Robert gick frenetiskt fram och tillbaka nära eldstaden, hans vanligtvis självsäkra uppträdande helt krossat. Kusin Patricia fortsatte att kolla sin telefon med nervösa blickar mot dörren, som om hon förväntade sig de värsta tänkbara nyheterna när som helst. Var är David och pojkarna? Frågade jag, min röst knappt över en viskning. Sara kollade ner i den blommiga soffan, tårar strömmade ner för hennes kinder. Det är på Denver General Hospital. Hon fick ett kvävningsbrist. Då de chokladbitarna var inte bara vanliga chokladbitar. Mina ben höll nästan på att ge upp under mig. Vad menar du med att de inte var vanliga chokladbitar? Linda klev fram, hennes ansikte askgrått och åldrad 10 år sedan igår. Vi malde sönder receptbelagd sömnmedicin och blandade i chokladfyllningen, erkände hon med bruten röst. Då vad menade för dig? Jerry? Bara dig. Rummet började snurra när implikationerna sköljde över mig som en tidvattenvåg. Du drogade chokladbitarna. Varför skulle du göra något sådant? Tom harklade sig, oförmögen att mäta min blick. Det är ett krismöte för morfar Walters byggföretag idag klockan 15:00. Om du missar det överförs dina arvsrättigheter automatiskt till resten av familjen enligt stadgarna. Jag stirrade på min pappa i fullständig misstro. Du skulle droga mig medvetslös för att stjäla mitt arv. Det var inte ställd, protesterade Sara svagt. Vi trodde bara att det skulle vara lättare om du inte var där för att komplicera saker. Företaget är ändå för mycket ansvar för en person. Hur mycket medicin lade du i de där chokladbitarna? Frågade jag. Min röst höjdes för varje ord. Morbror Robert klev fram med ett skuldmedvetet uttryck. Ungefär 6 doser receptbelagda sömntabletter per styck. Vi beräknade det baserat på din vikt för att hålla dig medvetslös i 12 timmar. Mitt blod förvandlades till is. David väger 27 kilogram mindre än jag. Och Jake och Mason är 8 år gamla. Hur kunde ni beräkna doser för barn? Den fruktansvärda tystnaden som följde berättade allt jag behövde veta. De hade inte beräknat någonting för barn eftersom de aldrig förväntade sig att barn skulle äta chokladen. De hade förberett tillräckligt med lugnande medel för att slå ut en vuxen man. Och nu kämpade min oskyldige yngre bror och 2 små pojkar för sina liv på grund av min familjs girighet. Saras make, Mark, en advokat med bakåtslickat hår och dyra kostymer, kom ut ur köket med en Manila-mapp. Jerry, vi måste diskutera dina juridiska alternativ här. Familjen är villig att hjälpa dig genom den här svåra situationen, men vi behöver ditt samarbete. Vilken typ av samarbete? Frågade jag,
även om jag fruktade svaret. Mark öppnade mappen och spred ut dokument över soffbordet. Vi har förberett ett uttalande som förklarar att du är mentalt olämplig att hantera familjeföretagets ansvar. Det finns också vittnesmål från flera familjemedlemmar som dokumenterar beteendemönster under det senaste året. Jag tog upp ett av pappren och skummade igenom de påhittade påståendena. Enligt dessa dokument hade jag uppvisat tecken på paranoia, ekonomisk oansvarighet och emotionell instabilitet. Varje familjesammankomst, varje tillfälligt samtal, varje ögonblick av sårbarhet hade förvrängts till bevis mot min mentala kompetens. Allt detta är fake, sa jag med chockad röst. Det viktiga är att hjälpa de där barnen att återhämta sig. Faster Margaret talade äntligen från sin hörnstol. Jere, om du bryr dig om David och pojkarna, skriver du under dessa papper och låter familjen hantera affärsfrågorna. Vi vill inte blanda in myndigheterna i vad som uppenbarligen var en olycka. Jag tittade runt i rummet på dessa människor som delade mitt blod, som jag hade litat på och älskat hela mitt liv, och insåg att jag stirrade på främlingar. Värre än främlingar tittade jag på människor som hade beräknat hur de skulle droga mig till medvetslöshet, stjäla mitt arv, och nu ville jag att jag skulle ta ansvar för att nästan ha dödat 3 oskyldiga familjemedlemmar. Jag behöver träffa David och pojkarna, sa jag bestämt. Det är ingen bra idé just nu, svarade Tom snabbt. Läkarna sa att de behöver vila och att träffa dig kan göra dem upprörda. Varför skriver du inte under de här pappren först så kan vi diskutera umgängesrätt sedan? Men jag var redan på väg mot dörren. Mina tankar snurrade av insikten att min egen familj hade försökt droga mig och nu försökte manipulera mig till att ge upp allt min farfar hade arbetat med att bygga upp. När jag sträckte mig efter dörrhandtaget fick Saras röst mig att stanna upp. Jerry, om du inte samarbetar med oss måste vi berätta för myndigheterna att du medvetet gav farliga chokladbitar till barn. Vem tror du att de kommer att tro? En stabil familj med juridisk dokumentation som styrker dina psykiska problem eller en man med en historia av oberäkneligt beteende. Jag körde till Denver General Hospital med händerna så hårt greppande om ratten att mina knogar hade blivit vita. Den sterila lukten av desinfektionsmedel träffade mig när jag närmade mig barnavdelningen där en trött sjuksköterska visade mig vägledning till rum 212. Genom fönstret såg jag David ligga orörlig i en sjukhussäng, ansluten till monitorer som pipade stadigt i det tysta rummet. Jake och Mason var i det angränsande rummet. Deras små gestalter förminskades av den medicinska utrustningen som omgav dem. Synen av deras medvetslösa kroppar fyllde mig med en så ren och kraftfull ilska att jag var tvungen att luta mig mot väggen för att lugna mig. Är du Jerry? Frågade en kvinnoröst bakom mig. Jag vände mig om och såg Dr. Elizabeth Carter, en medelålders läkare med vänliga ögon och grånande hår, uppsatt i en praktisk hästsvans. Hon bar skrubbkläder dekorerade med tecknade djur som tydligt var utformade för att lugna unga patienter. Jag är Davids bror och pojkens farbror, förklarade jag. Hur mår du, doktorn? Carter tittade på sitt urklipp med ett allvarligt uttryck. De är stabila nu, men det var oberäkneligt i flera timmar. Läkemedelsnivån i deras blod var extremt farlig, särskilt med tanke på deras kroppsvikt. David konsumerade ungefär 2 bitar av chokladen. Medan varje pojke åt en bit, hjälpte deras snabbare ämnesomsättning faktiskt till att bearbeta drogerna snabbare än en vuxen skulle göra. Kommer då att återhämta sig helt? Vi tror det, men de kommer att behöva övervakas i minst 48 timmar. Herr Morrison, jag måste ställa några svåra frågor om hur dessa barn fick i sig receptbelagda läkemedel. Innan jag ansvarade surrade det i min telefon med ett sms från Tom. Familjemöte klockan 20.00 ikväll. Kom ensam. Vi måste lösa den här situationen innan den går överstyr. Dr. Carter märkte min distraktion. Är allt okej? Doktor, jag måste berätta något viktigt om de där chokladbitarna. Jag förklarade hela situationen för Dr. Carter och såg hennes ansiktsuttryck skifta från professionell oro till ren oro när jag beskrev min familjs arvsschema och deras erkännande av att de avsiktligt drogat in chokladbitarna. Herr Morrison, det här är mordförsök, sa hon tyst. Doserna vi hittade i dessa barns blod kunde lätt ha varit dödliga för vuxna, än mindre för barn. Vad menar du med dödlig? Dr. Carter ledde mig till ett privat konsultationsrum och stängde dörren.
Koncentrationen av lugnande medel i de där chokladbitarna var tillräcklig för att orsaka andningssvikt hos en fullvuxen vuxen. Din bror och dina syskonbarn överlevde eftersom de konsumerade mindre mängder och deras egna kroppar bearbetade drogerna annorlunda. Men om du hade ätit de där chokladbitarna som avsett, började rummet snurra igen när den fulla effekten drabbade mig. Min familj hade inte planerat att droga mig medvetslös inför ett affärsmöte. De hade planerat att döda mig. Doktor, jag måste visa dig något, sa jag och drog fram min telefon. Jag bläddrade igenom månader av sms från Sara som dokumenterade tillfällen då jag hade känt mig mystiskt sjuk efter familjemiddagar, helgdagar och tillfälliga besök hos mina föräldrar. Dr. Carter läste igenom meddelandena med växande oro. Herr Morrison, de här symptomen du beskrev tyder på att du kan ha fått i dig små mängder av olika mediciner i månader. Har du tagit blodprover regelbundet? Nej, men jag kan ta några just nu. 2 timmar senare. Dr. Carter ringde tillbaka med resultat som bekräftade mina värsta farhågor. Mitt blod visade spår av minst 4 olika receptbelagda läkemedel, inklusive ångestdämpande läkemedel, blodtrycksmedicin och sömnmedel. Din familj har långsamt förgiftat dig i månader, konstaterade Dr. Carter rakt ut. Detta var inte deras första försök. De höll på att bygga upp till något större. Hon kopplade mig ihop med kriminalinspektör James Morrison, en erfaren utredare vid Denverpolisen som specialiserat sig på ekonomisk brottslighet och familjevåld. Kriminalinspektör Morrison var en lång man med silverfärgat hår och de trötta ögonen hos någon som hade sett för mycket mänsklig grymhet. Jerry, ditt fall passar in i ett mönster vi har utrett, förklarade kriminalinspektör Morrison medan vi satt i sjukhusets kafeteria. Det har förekommit 3 liknande arvsmord i Colorado under de senaste 5 åren. I varje fall förgiftade familjemedlemmar långsamt arvingen över tid och eskalerade sedan till en dödlig dos när de behövde slutföra arvsöverföringen. Tror du att min familj har gjort detta förut? Jag tror att din familj har planerat detta under mycket lång tid. Kriminalinspektör Morrison drog fram en tjock arkivmapp. Vi har faktiskt utrett din familj för misstänkt äldremisshandel av din farfar före hans död. Det fanns flera oroande rapporter från hans grannar om familjemedlemmar som besökte honom ofta mot slutet av hans liv och hans läkare noterade några ovanliga symptom som inte stämde överens med hans dokumenterade hälsotillstånd. Min farfar, Walter, dog för 18 månader sedan av vad familjen hävdade var en plötslig hjärtattack. Han hade varit frisk och aktiv vid 78 års ålder, drev fortfarande sitt byggföretag och tog dagliga promenader i grannskapet. Hans död hade varit oväntad, men inte ifrågasatts av myndigheterna vid den tidpunkten. Jerry, jag behöver att du tänker noga. Visade din farfar några tecken på förvirring eller ovanligt beteende veckorna innan han dog? Jag minns att jag besökte Walter 2 veckor före hans död. Han hade verkat trött och desorienterad, klagat över att han kände sig yr och hade svårt att komma ihåg samtal. Familjen hade tillskrivit dessa symptom normalt åldrande. Men nu undrade jag om de hade orsakats avsiktligt. Det finns något annat, fortsatte detektiv Morrison. Din farfars advokat, Frank Hutchinson, har försökt nå dig i månader. Din familj berättade för honom att du reste utomlands och inte kunde kontaktas. Frank Hutchinson var en respekterad dödsboadvokat som hade hanterat Walters juridiska angelägenheter i över 20 år. Om man hade försökt nå mig, betydde det att det fanns något viktigt med arvet som min familj inte ville att jag skulle veta. Herr Hutchinson lämnade specifika instruktioner om att du skulle få ett förseglat brev omedelbart efter din farfars död. Kriminalinspektör Morrison förklarade, din familj påstod att de skulle leverera den till dig, men tydligen hände det aldrig. Vi körde direkt till Frank Hutchinsons kontor i centrala Denver. Frank var en framstående gentleman i 60-årsåldern med vit skägg och det försiktiga sättet hos någon som hade tillbringat årtionden med att hantera känsliga juridiska frågor. Hans kontorsväggar var klädda med lagböcker och familjefoton som talade om ett liv tillägnat att skydda människors sista önskningar. Jerry, jag har varit orolig för dig, sa Frank när han låste upp ett säkert arkivskåp. Din farfar lämnade mycket specifika instruktioner om sina farhågor angående din familjs avsikter. Frank räckte med ett förseglat kuvert med mitt namn skrivet med Walters välbekanta handstil. Inuti fanns ett 2-sidigt brev som fick mitt blod att rinna kallt.
Min kära sonson Jere, om du läser detta betyder det att jag är borta och mina farhågor om vår familj har troligen visat sig berättigade. Jag har anledning att tro att Tom, Linda och Sara planerar att skada mig och så småningom skada dig för att få kontroll över byggföretaget och våra familjetillgångar. Under de senaste 6 månaderna har jag upplevt symptom som jag tror är resultatet av avsiktlig förgiftning. Jag har dokumenterat dessa incidenter och lämnade bevis i värdeskåp nummer 437 på Först Nationell Bank. Nyckeln är gömd bakom den lösa tegelstenen i min verkstads spis. Jerry, lita inte på någon i vår familj förutom dig själv. Du har planerat detta i åratal och de kommer inte att sluta förrän du har allt. Jag älskar dig och är ledsen att belasta dig med denna kunskap, men du är den enda jag kan lita på för att söka rättvisa. Din kärleksfulla farfar, Walter Frank, såg mitt ansikte när jag läste brevet. Jerry, din farfar lämnade också instruktioner om att om något hände dig eller om du förklarades psykiskt omyndig, skulle jag omedelbart kontakta federala myndigheter. Han misstänkte att din familjs aktiviteter sträckte sig bortom bara lokala arvsbedrägerier. Vad menar du med federala myndigheter? Din farfar upptäckte att Tom och Sara har drivit liknande planer i Arizona och Nevada. De har riktat in sig på äldre släktingar i flera stater. Med hjälp av samma gradvisa förgiftningsmetoder och juridiska manipulationstaktik kände jag hur rummet snurrade när hela omfattningen av min familjs kriminella verksamhet blev tydlig. Det var inte bara giriga släktingar som försökte stjäla ett arv. De var professionella rovdjur som hade förvandlat mord till ett familjeföretag. Det finns en sak till, sa Frank. Mjukt. Din farfar misstänkte att din fästmö Amanda fick betalt för att bryta din förlovning och samla information om ditt privatliv. Han anlitade en privatdetektiv som dokumenterade flera möten mellan Amanda och din syster Sara. Amanda och jag hade varit tillsammans i 3 år och förlovade i 6 månader när hon plötsligt avslutade vårt förhållande för 2 år sedan. Hon hade påstått att jag höll på att utveckla ett spelberoende och bli ekonomiskt oansvarig. Anklagelser som förkrossade mig eftersom jag aldrig hade spelat och alltid hade varit försiktig med pengar. Nu insåg jag att dessa anklagelser hade planterats av min familj för att isolera mig och skada min trovärdighet. När jag satt på Frank Hutchinsons kontor, omgiven av bevis på min familjs svek, insåg jag att varje större besvikelse och misslyckande i mitt vuxna liv hade orkestrerats av de människor som skulle älska och stödja mig. De hade systematiskt förstört mina relationer, mitt rykte och min verklighetsuppfattning, samtidigt som de planerade att mörda mig för pengar. Men nu visste jag sanningen, och jag hade allierade som trodde mig. För första gången sedan jag fick det där telefonsamtalet om chokladen kände jag något annat än rädsla och svek. Jag kände början på beslutsamhet att slå tillbaka. Nästa morgon återvände jag till sjukhuset för att kontrollera David och pojkarna. Men Dr. Carter drog mig åt sidan med ett uttryck som var allvarligare än jag sett tidigare. Jerry, jag måste dela några ytterligare testresultat med dig, sa hon och ledde mig till sitt privata kontor. Jag gjorde mer omfattande toxikologiska screeningar på alla 3 patienterna och det jag hittade djupt oroande. Dr. Carter spred ut flera labbrapporter över sitt skrivbord och pekade på markerade siffror som inte betydde någonting för mig, men som tydligt oroade henne. Koncentrationen av lugnande medel i de där chokladbitarna var inte bara farlig. Jerry, det var dödligt. Vi pratar om tillräckligt med medicin för att orsaka fullständig andningssvikt hos en frisk vuxen man. Jag stirrade på rapporterna och försökte bearbeta vad hon berättade för mig. Men du sa att David överlevde för att han bara åt 2 bitar. Det är precis min poäng. David konsumerade ungefär 1/3 av en dödlig dos. Tvillingarna konsumerade varor en ungefär 16. Om du hade ätit de där chokladbitarna som din familj avsåg, konsumerat 4 eller 5 bitar som en normal person skulle göra, skulle du ha dött inom några timmar. Tyngden av denna uppenbarelse drabbade mig som ett fysiskt slag. De försökte inte droga mig medvetslös. De försökte döda mig. Jag är rädd att det är den enda logiska slutsatsen baserad på dessa dosnivåer. Dr. Carter fortsatte att förklara de medicinska bevisen, men mina tankar snurrade av implikationerna. Min familj hade planerat mitt mord med samma noggranna uppmärksamhet som de skulle ge till att planera ett födelsedagskalas. De hade beräknat doser, förberett alibin och ordnat juridiska dokument, allt samtidigt som de bibehöll fasaden av kärleksfulla släktingar.
Det finns något annat du behöver veta, sa Dr. Carter mjukt. Jag har granskat din sjukdomshistoria och jag hittade journaler från flera akutbesök under de senaste 18 månaderna där du kom in med symptom som överensstämde med medicinförgiftning. Hon tog fram mina journaler på sin datorskärm. I november förra året behandlades du för svårt illamående och desorientering efter Thanksgiving-middagen. I februari kom du in med andningsproblem efter ditt födelsedagsfirande. I juni behandlades du för hjärtfel efter en familjegudfest. Jag mindes var och en av dessa händelser tydligt. Varje gång hade jag känt mig mystiskt sjuk efter familjesammankomster, men symptomen hade varit tillräckligt subtila för att varken jag eller akutläkarna hade misstänkt avsiktlig förgiftning. Min familj hade använt mig som testperson och gradvis ökade doserna för att se hur min kropp skulle reagera. Dr. Carter, det betyder att du har försökt döda mig i över ett år. Jag tror att det finslipade sin metod, svarade hon. Bygga upp toleransnivåer, testa olika mediciner, tajma effekterna. Chokladleveransen var tänkt att vara deras sista lyckade försök. Kriminalinspektör Morrison anlände till sjukhuset inom en timme efter mitt samtal. Han hade med sig agent Maria Santos från FBI:s enhet för ekonomisk brottslighet och agent Kevin Blake från den federala arbetsgruppen för organiserat bedrägeri. Jerry, ditt fall har väckt federal uppmärksamhet på grund av den mellanstatliga karaktären av din familjs aktiviteter. Agent Santos förklarade. Hon var en skarpsynt kvinna i 40-årsåldern med det meningslösa uppträdandet hos någon som är van vid att utreda komplexa ekonomiska brott. Agent Blake öppnade en tjock arkivmapp med dokument, fotografier och bankregister. Vi har byggt upp ett fall mot din familj i 8 månader efter en rad misstänkta dödsfall och arvsöverföringar över Colorado, Arizona och Nevada. Agenten spred ut bevis som målade upp en bild av systematiskt mord som sträckte sig över flera år och stater. I Arizona, Toms en äldre moster hade dött plötsligt efter att ha ändrat sitt testamente och lämnat allt till familjen. I Nevada hade Lindas farbror dukat under för mystiska hälsoproblem bara några veckor efter att ha uppdaterat sina arvsplaneringsdokument. I samtliga fall förklarade agent Santos. Offren upplevde en gradvis hälsoförsämring under flera månader, följt av plötslig död strax före större ekonomiska transaktioner. Mönstret överensstämmer med långsam förgiftning följt av en dödlig dos. Hur många människor tror du att de har dödat? Frågade jag, även om jag inte var säker på att jag ville veta svaret. Vi misstänker minst 6 dödsfall under de senaste 5 åren, svarade agent Blake. Din farfar Walter verkar ha varit deras senaste offer innan de vände sin uppmärksamhet mot dig. Agenten visade mig ekonomiska register som dokumenterade massiva överföringar av pengar, egendom och affärstillgångar efter varje misstänkt dödsfall. Min familj hade samlat på sig tillgångar värda över $3 miljoner genom sin motplan. Allt medan de upprätthöll intrycket av sörjande släktingar som helt enkelt försökte hedra sina nära och kära sista önskningar. Jerry, vi tror att din familj valde dig som sitt nästa mål eftersom du representerade den största potentiella utbetalningen. Agent Santos fortsatte. Enbart din farfars byggföretag är värt över $4 miljoner och det finns ytterligare tillgångar, inklusive fastigheter, investeringar och livförsäkringar. Men varför gå igenom all den utarbetade planeringen med chokladen om de ville ha mig död? Varför inte bara använda samma gradvisa förgiftningsmetod som de använde mot Walter? Agent Blake drog fram en tidslinje som visade min familjs aktiviteter under det senaste året. De behövde att du skulle dö på ett sätt som verkade plötsligt och oavsiktligt. Utan någon koppling till dem skulle överdosen av lugnande medel ha sett ut som att du av misstag tagit för många sömntabletter, möjligen på grund av stress över arvsskyldigheten. Det var också under tidspress. Agent Santos tillade, det närmar sig en juridisk deadline för arvsöverföringen. Om du inte tar formell kontroll över byggföretaget senast nästa månad återgår ägandet automatiskt till en familjefond som kontrolleras av Tom och Linda. Dr. Carter återgick till vårt samtal med ytterligare medicinska bevis. Jag har varit i kontakt med Walters läkare, Dr. Robert Tien, som behandlade honom under hans sista månader. Dr. Tien dokumenterade flera oroande symptom som man inte kunde förklara då, men som nu verkar överensstämma med gradvis läkemedelsförgiftning. Bevisen var överväldigande och skrämmande. Min familj hade mördat min farfar,
mannen som hade uppfostrat mig efter att mina föräldrar var för upptagna med sina egna liv för att ge ordentlig vård. Då hade förgiftat honom långsamt under månader, sett honom lida och försämras, allt medan då låtsades vara oroliga släktingar som hjälpte honom genom hans sista sjukdom. Det finns en sak till du behöver veta, sa detektiv Morrison dystert. Vi har anledning att tro att din familj planerar att påskynda sin tidslinje. Du vet att du ställer frågor och samlar bevis. Vi har avlyssnat kommunikation som tyder på att de planerar att iscensätta ditt självmord inom de närmaste 48 timmarna. Min telefon ringde just då och Saras namn dök upp på skärmen. Agent Santos vinkade åt mig att svara medan hon aktiverade inspelningsutrustningen. Jerry, var är du? Saras röst var ansträngd och brådskande. Vi måste prata omedelbart. Davids tillstånd har försämrats och läkarna säger att han kanske inte kommer att klara det. Du måste komma till sjukhuset omedelbart. Jag tittade på Carter som skakade på huvudet och mumlade David är stabil medan hon höll upp sin nuvarande journal. Jag är på väg, sa jag till Sara och spelade med på vilket bedrägeri då en planerade. Efter att jag lagt på förklarade agent Santos deras strategi. Vi kommer att använda tillfället i akt att samla in inspelade bevis på deras bekännelse. Du kommer att bära en telefonlur när du träffar dem och vi kommer att ha agenter placerade i närheten för ditt skydd. Tänk om de blir våldsamma när de inser att jag vet sanningen. Det är en risk, medgav agent Blake. Men vi behöver deras bekännelse för att bygga ett fall som håller i federal domstol. Just nu har vi indicier och medicinska spekulationer. Vi behöver att de erkänner sina brott officiellt. När jag förberedde mig för att möta min familj en gång till insåg jag att jag inte bara kämpade för mitt eget liv längre. Jag kämpade för rättvisa för Walter, för de andra offren de hade dödat och för David och tvillingarna som nästan hade dött på grund av min familjs girighet. Inspelningsutrustningen kändes konstig mot mitt bröst. Men jag var fast besluten att få den bevis som behövdes för att stoppa den permanent. Min familj hade underskattat min styrka och min beslutsamhet att överleva deras mordplan. De skulle snart upptäcka att deras tilltänkta offer hade blivit deras värsta mardröm. Jag anlände till mina föräldrars hus den kvällen och fann hela familjen samlad i vardagsrummet. Deras ansikten en blandning av falsk sorg och knappt dold panik. Sara reste sig upp i samma ögonblick som jag kom in. Hennes ögon röda av vad som verkade vara äkta tårar. Jerry, jag har hemska nyheter, sa hon med en brastande röst. David dog för en timme sedan. Läkaren sa att medicinförgiftningen orsakade oåterkalleliga hjärnskador och att den inte kunde rädda honom. Orden träffade mig som ett fysiskt slag. Även om jag visste från Dr. Carter att David var stabil och återhämtade sig, var övertygelsen i Saras röst och sorgen i hennes ansikte så övertygande att jag för ett ögonblick ifrågasatte min egen verklighet. Vad menar du med att han dog? Jag pratade precis med hans läkare i morse. Linda klev fram och duttade sina ögon med en näsduk. Sjukhuset ringde oss som hans akutkontakter. Jerry, sa de, David drabbades av massiv hjärnsvullnad orsakad av den lugnande överdosen. Han återfick aldrig medvetandet. Tom lade handen på min axel med vad som kändes som genuin sympati. Grabben, vi vet att detta inte var avsiktligt. Du visste inte att de där chokladbitarna var farliga, men polisen kommer att vilja ha svar, och vi måste förbereda oss för vad som komma skall. Advokaten Mark kom ut ur köket med en portfölj och sitt allvarligaste uttryck. Jerry, jag har varit i kontakt med distriktsåklagarmyndigheten. Den planerar att väcka åtal för vållande till annans död och vållande till annans död. Fara, bevisen är ganska överväldigande för att det gav farliga substanser till minderåriga. Men jag visste inte att chokladen var drogad. Jag protesterade och kände mig fångad trots att jag visste att allt detta var en utarbetad lögn. Det är precis vad vi ska argumentera för, svarade Mark smidigt. Men vi behöver ditt samarbete för att bygga bästa möjliga försvar. Jag har utarbetat ett uttalande som erkänner ditt ansvar samtidigt som jag betonar din brist på avsikt att skada någon. Sara räckte mig en Manila-mapp som innehöll juridiska dokument som framställde mig som en orolig individ som av misstag hade förgiftat barn på grund av min egen mentala instabilitet och dåliga omdöme. Enligt dessa papper hade jag en dokumenterad historia av drogmissbruk, ekonomisk oansvarighet och oberäkneligt beteende som gjorde tragedin förutsägbar och förebyggbar. Allt detta är fake, så jag skummade igenom de fabricerade bevisen, dessa drogtester,
dessa psykologiska utvärderingar, dessa vittnesmål. Inget av detta är verkligt. Jerry, du är i chock, sa faster Margaret vänligt. Det här är mycket att bearbeta och sorg kan få oss att säga saker vi inte menar. Det viktiga nu är att skydda dig från brottsanklagelser. Morbror Robert trädde fram med ekonomiska dokument. Vi har också tagit oss friheten att ordna några strategier för att skydda tillgångar. Om du döms kan staten beslagta ditt arv för att betala för civilrättsliga skadestånd genom att överföra äganderätten till en familjestiftelse. Nu kan vi bevara Walters arv. Jag insåg att de använde Davids falska död som ett hävstång för att tvinga mig att skriva under på mitt arv, samtidigt som de fick mig att ta ansvar för de mordförsök de hade begått. Den utarbetade karaktären av deras bedrägeri var både imponerande och skrämmande. Jag vill se Davids kropp, sa jag bestämt. En obekväm tystnad fyllde rummet. Linda och Sara utbytte snabba blickar innan Sara svarade. Sjukhuset har redan överfört honom till begravningsbyrån. Rättsläkaren behövde utföra en obduktion på grund av de misstänkta omständigheterna kring hans död. Vilken begravningsbyrå? Peterson Anderssons på Grand Street, svarade Tom utan att tveka. Men Jerry, jag tycker inte att du ska träffa honom just nu. Obduktionsprocessen. Det skulle inte vara bra för ditt känslomässiga tillstånd. Mark öppnade sin portfölj och spred ut fler juridiska dokument över soffbordet. Jerry, tid är en avgörande faktor här. Polisen planerar att gripa dig i morgon bitti. Om vi kan få din underskrift på dessa dokument ikväll kan jag argumentera för sänkta anklagelser baserat på ditt samarbete och accepterande av ansvar. Dokumenten innehöll ett fullständigt erkännande av att jag av misstag förgiftat 3 familjemedlemmar, ett uttalande som erkände min mentala instabilitet, ett avstående från mina arvsrättigheter och en fullmakt som gav familjen kontroll över mina ekonomiska angelägenheter. I grund och botten ville de att jag skulle skriva under mitt liv, min frihet och min framtid i ett heltäckande paket. Tänk om jag vägrade att skriva under dessa papper. Saras uppträdande förändrades subtilt, och jag såg en glimt av kyla bakom hennes tårar. Jerry, om du inte samarbetar måste vi berätta för polisen om din historia av att hota familjemedlemmar. Det finns vittnen som kan vittna om dina våldsamma utbrott och paranoida anklagelser mot oss. Vilka vittnen? Vilka våldsamma utbrott? Linda tog fram en bunt fotografier som visade mig vid olika familjesammankomster under det senaste året. På varje foto verkade jag argumenterande, berusad eller känslomässigt instabil. Jag insåg att de noggrant hade iscensatt och dokumenterat dessa ögonblick och skapat visuella bevis för att stödja sina påståenden om mitt mentala tillstånd. These photos show a pattern of concerning behavior, Mark explained. Combinered with the medical evidence of substance abuse and the tragic outcome with the children, they paint a picture of someone very clearly struggling with serious psychological issues. Tom sat down across from me with the teared expression of a disappointed father. Jerry, we're trying to help you here. If you fight these charges, you will spend the rest of your life in prison. If you cooperate and accept responsibility, we can probably get you sentenced to a psychiatric facility where you can get the help you need. I looked around the room at these people who had raised me, supported me, and shared decades of family memories with me. Now they were calmly discussing and take from me for murders they had committed while stealing everything my grandfather had worked to build. I need time to think about this, he said, standing up to leave. Jerry, we don't have time, Sara said urgently. The police are coming in tomorrow. Once you're arrested, our ability to help you become very limited. As I reached for the door, Marks voice stopped me vid a final treat disguisas legal advis. Jerry, I hold mention that the district attorney is also considering charges against you for elder abuse in connection with Walter's death. Apparently, there is evidence suggesting you may have been stealing from him and manipulating his medications into months before he died. If you don't cooperate with us now, two charges could result in a life sentence. I valkedet of my parents I was feeling more alone and terrified than I had ever felt in my life. They had created an elaborate web of false evidence, fake witnesses, and manufactured documentation that would be almost impossible for me to disprove. Even worse, they had staggered David so convincingly that he was beginning to question me on sanity.
But as I satt in mig har outsida der house, I remembered the recording the vis hidden under my head. Every word of their confession and threats had been captured on tape. Again Santos and Detective Morrison were listening to everything, getting to evidence needed to expose the crimes. My family had underestimated my determination and my resources. They thought they were manipulating a helpless victim, but they were actually confessing their crimes to federal investigators. Their elaborate deception was about to become the evidence that would destroy them. The next morning, I met again Santos and Detective Morrison at a coffee shop downtown. Feeling emotionally drained, but determined to see this destructive to end. They had spent the night analyzing the recordings from my family meeting, and their expressions told me they had discovered something significant. Jerry, your family's performance last night was even more incriminating than we hoped. Again Santos sighed as she set up a small recording device on our secluded table. But what we discovered afterward is going to hook you. Detective Morrison opened a thick folder containing surveillance photographs, financial records, and legal documents. After you left your parents' house, we continued monitoring their communications. But we have hung everything about this case. What do you mean? Again Santos pressed play on the recording device, and he had Tom's voice clearly through the speaker. He booked a whole story about David being dead. Frank, you did a great job coaching Sarah on how to cry convincingly. Me heart nearly stopped as I heard my grandfather's voice respond. I've been watching Jerry's reactions carefully. How stronger than we anticipated, but has still not prepared for what's coming next. Grandpa Walter is alive, I whispered, feeling like the ground had shifted beneath me. Very much alive, Detective Morrison confirmed. Your grandfather started his son that 18 months ago after discovering your family's murder plot against him. Has been working undercover with our investigation ever since. Again Santos hov me photographs taken with telephoto lenses hoving Walter moving around a safe inte maintains outsida Denver. He looked he all to, alert, and very much alive, wearing casual clothes and meeting with people he didn't recognize. Walter came to US 2 years ago with evidence that your family was slowly poisoning him. Again Santos explained he had been documenting his symptoms, collecting blood samples, and getting financial evidence of their fraud schemes across multiple states. But why fake is that? Why not just have them arrested? Detective Morrison pulled at a timmeline hoving to complexity of my family's criminal network. Your family's operation is much bigger than we initially realized, Jerry. They are connected to similar inheritance fraud rings in 6 different states involving dozens of victims and millions of dollars in stolen assets. Walter's fake that served multiple purposes. Again Santos continued. It stopped them from shilling him. It gave US time to build a comprehensive federal case, and it allowed Walter to work as an undercover operative to gather evidence of their other crimes. Again Santos hov me record conversations, photographed documents, and financial records that Walter had collected over the past 18 months. The evidence revealed a sophisticated criminal enterprise that included Fourierville's manipulated medical records, prepared officials, and coordinated murder plots spanning multiple years. David and the twins are also safe, aren't they? I asked, tog I was beginning to suspect the answer. They are perfectly fine, Detective Morrison confirmed. They are staying at a secure facility and be shared protective services while we complete the investigation. David has been helping US document the family's threats and manipulation tactics experienced over the years. Again Santos played another recording, this time of David's voice, explaining how the family had forced him to participate in their famous betraying too. Hot Jake and Mason EF didn't cooperate. His testimony revealed years of psychological abuse, financial manipulation, and carefully planned criminal activity. David never ate any drugged chocolates. Again Santos explained the family gave him and the boys harmless candy that looked similar, then coached them to pretend they were unconscious when paramedics arrived.
They were taken to the hospital as part of the deception, but they were never actually in danger. I felt a mixture of relief and race as the full scope of their manipulation became clear. They had used me love for David and the children to control my reactions and force me into making desperate decisions. Deras more, Detective Morrison sighed grimly. We have also been investigating your ex-fiancée Amanda's involvement in their scheme. He gave me bank records documenting payments from Sarah to Amanda totaling over $15,000 spread across multiple transactions over the past 2 years. There were also photographs of Amanda meeting with family members and recordings of conversations where she repeated om my activities and emotional state. Amanda was essentially a spaghettering intelligence about your vulnerabilities and relationships. Again, Santos explained, the family used that information to isolate you from potential support systems and manipulate your psychological state. But then, Detective Morrison surprised me with additional evidence. However, Amanda came to US 6 months ago with concerns about what the family was asking her to do. She's been wearing a and gathering evidence for our investigation since then. I started at the documents in disbelief. Amanda has been working with you. She really said she was participating in submitting dangerous when Sarah asked her to plant listening devices in your apartment and steal copies of your personal documents. Again, Santos explained, Amanda may have initially been motivated by money, but she drev till linet activities that could result in serious harm to you. Again, Santos gave me recent recordings where Amanda had refused to participate in the family's escalating schemes and had even warned them that their plans were becoming too dangerous and likely to attract law enforcement attention. Amanda has provided crucial evidence about the family's long-term planning and their connections to similar crimes in other states. Detective Morrison added, her cooperation has been essential to building our federal case. As we sat in that coffee shop reviewing months of evidence, I realized that Walter, Detective Morrison, Agent Santos, Amanda, and even Dr. Carter had been working together to protect me and build a case against my family's criminal enterprise. While I had failed isolated and manipulated, I had actually been surrounded by alles vi over carefully gathering to evidence needed to ensure justice. What happens next? I asked. Again, Santos smiled for the first time since he had met her. Next, we spring the trap your family has been walking into for 18 months. Tomorrow night, they are planning to stage your suicide and finalize their theft of the inheritance. Instead, they are going to find themselves facing federal agents with enough evidence to put them in prison for the rest of their lives. Walter emerged from a back room of the coffee shop, looking exactly like the grandfather he remembered, but with the satisfied expression of someone who had successfully completed a complex and dangerous mission. Hello, Jerry, he said simply. I'm sorry we had to put you through all of this, but it was the only way to gather enough evidence to stop them permanently. I stood up and hugged my grandfather, feeling the relief of knowing that the most important person in my life was safe and that he was no longer facing this nightmare alone. Walter was alive. David and the children were safe, and we had the evidence needed to bring my family's criminal empire crashing down around them. Grandpa, I thought you had lost everyone I cared about. You never lost me, Jerry. I've been protecting you every step of the way, even when you didn't know it. Tomorrow night, we're going to finish this once and for all. Again, Santos and Detective Morrison spent the next day briefing me on the elaborate sting operation they had planned for that evening. My family expected me to arrive at Tom and Linda's house at 8:00 to sign the confession papers and financial documents. Instead, they were going to be at the hook of their lives. The keys maintaining the illusion that you were defeated and ready to cooperate. Again, Santos explained as technicians fitted me with multiple recording devices. We need them to feel comfortable enough to discuss their plans openly and admit their previous crimes. Walter sat across from me in the Federal Task Force Mobile Command Center, looking like a master strategist preparing for the final battle of a long campaign. Jerry, these people have underestimated you your entire life. Tonight, they're going to discover exactly where they've been.
Ett 7:55. I nocked om I parents från dörr. Carring till legal dokument de expected mi taxinand vearing till expression of someone veo had been completely broken by the sent events. Sara ansvaret till du vit red rimed ejes andas sympathetic smiledet in recognised as completely false. Jere, I am so glad you decided to cooperate, she sighed, leading me into the living room where the entire family was assembled exactly as they had been the night before. Tom stod upp and embraced me with what felt like genuine paternal warmth. Son, I know this is difficult, but you're making the right choice for everyone involved. Mark, the lawyer, had prepared an elaborate signing ceremony complete with notarized documents and multiple witnesses. As he sat down at the coffee table surrounded by my family, I realized they were all performing their roles in what they believed was the finale act of their long con. Before we begin, I said, looking around the room at each of them. I want to understand exactly what happened to David and the children. I need to know the truth so I can live with my conscience. Linda and Sarah exchanged glance before Linda responded with practiced grief. Ja, David suffered massive brain damage from the medication overdose. The doctor said he felt no pain and passed peacefully, surrounded by people who all loved him. And Jake and Mason, they are recovering slowly. Sarah replied. The doctors expect them to make full recoveries, but they will need therapy to deal with the trauma of what happened. I nodded sadly and picked up the first document. I just want to make sure I understand what I am signing. This confession states that he deliberately gave dangerous chocolads to children knowing they contain sedatives. Mark leaned forward eagerly. The language acknowledges your responsibility while emphasizing your lack of criminal intent. It's the best deal we're going to get from the prosecutor. And this financial document transfers all of my inheritance rights to our family trust. It protects the assets from civil lawsuits and criminal forfeit. Uncle Robert explained, if you're convicted, the state could says everything Walter worked to build. This way, his legacy stays in the family. I pretended to create through the documents carefully, ville the hidden recording devices capturer every word of their explanations and justifications. They were so confident in their manipulation that they spoke openly about their plans and previous crimes. You know, Tom said conversationale. Your grandfather would be proud of you're handling this situation. Walter always said family comes first, and you're proving that by protecting everyone else. That was me too. I looked up from the documents with confession. It's funny you hold mention Grandpa Walter. I was just thinking about him. The room went completely silent. I could see the color draining from Linda's face as she realized what he might be implying. Jerry, Sarah said carefully. Why are you thinking about Grandpa Walter? Because he's standing right behind you. Walter stepped through the front door that again Santos had quietly unlocked, looking exactly like the man they tweaked they had murdered 18 months earlier. The expressions on my family's face shifted through disbelief, terror, and panic as they realized their elaborate scheme was collapsing around them. Hello, Tom, Linda, Sarah, Walter said calmly. I think we need to have a conversation about some chocolads. Linda actually screamed and fell backward over her chair. Tom's face went white as he stared at his father-in-law, who was supposed to be there and buried. Sarah tried to run for the back door, but again Santos and Detective Morrison entered from the kitchen, blocking her escape. Federal Bureau of Investigation, again Santos and Owen said, displaying her badge. Nobody move. You're all under arrest. Mark tried to grab his briefcase and destroy evidence, but again Blake appeared from the basement station and wrestled the case away from him. Uncle Robert attempted to flush something down the bathroom toilet, but local police officers had already secured all the exits. This is impossible, Tom sighed, staring at Walter in shock. You did. We saw your body. We went to your funeral. Walter smiled grimly. You saw the body of a homeless man who did of natural cause and bara a passing resemblance to me. These are record conversations planning arrested.
He played a recording of Tom's voice discussing optimal sedativa dosades for someone of me weight and body type. Ten Linda's voice calculating how long me body would need to be undiscovered for their alibi to work. Ten Sarah's voice discussing and to manipulate inheritance transfer documents. And this, Walter side, producing the box of original chocolads from evidence Deras contains en oxidatives to kill 3 adult men. To dosas calculations in your handwriting, Tom, are particularly incriminating. Tom finale broke down as the weight of evidence overwhelmed him. Dad, you have to understand we needed that money. The business was failing. We had debts. The kids needed college funds. Jerry would have wasted everything on his stupid projects. So, you decided to murder your own son. We thought it would look like an accident. Tom protested desperately. Nobody was supposed to get hurt except Jerry, and I would have just gone to sleep and not woken up. Linda started crying hysterically. We never meant for David and the children to eat 2 chocolads. That was Jerry's fault for giving them away. David and the children were never in danger. Walter revealed. They ate harmless candy and pretended to be unconscious as part of our investigation. They were perfectly safe. Sarah's last desperate attempt at manipulation was to appeal to my emotions. Jerry, you can't let them arrest your own family. Be blood relatives. Family protects family. I looked at this woman who had helped plan me murder, who had manipulated me for years, who had tried from me for crimes she committed, and I felt nothing but pity for a complete lack of understanding. Sarah, you stopped being me family the moment you tried to kill me for money. As federal agents lay me family away in handcuffs, I realized that tonight my was finale over. The people who had raised me were criminals who had never loved me. But I was surrounded by real family now. Walter, who had risked everything to protect me. Detective Morrison and agent Santos, who had worked tirelessly to ensure justice. Amanda, who had found the courage to do the right thing despite her mistakes. And David, who had endured years of abuse to help expose their crimes. The recording devices had captured everything we needed for federal prosecution. My family's criminal enterprise was finished, and I was finally free to build a life based on trust, honesty, and genuine relationships. 6 months later, I sat in the federal courts in Denver, watching as Judy Patricia Williams delivered the final sentences in United States way. Morrison. The courtroom was packed with victims, investigators, and family members who had been affected by my family's criminal enterprise. Tom received 25 years in federal prison for conspiracy to commit murder, racketeering, and financial fraud across multiple states. The Judy noted that his leadership role in the organization and his complete lack of remorse warranted the maximum sentence allowed under federal guidelines. Linda was sentenced to 20 years for accessory to attempted murder and conspiracy charges. Her tearful pleas for mercy fell on day of age after prosecutors played recordings of her discussing optimal poison dosades and kleane procedures. Sarah received 18 years for identity theft, conspiracy, and child endangerment. The Judy was particularly harsh in condemning her manipulation of her own children as proofs in the family's criminal famous. Mark the lawyer lost his license permanently and received 15 years for conspiracy, evidence tampering, and abuse of his position as an officer of the court. The State Bar Association launched regional investigations into his other client's case. Uncle Robert and cousin Patricia H. received 2 years for their roles in the financial fraud and money laundering operations. The prosecution had evidence linking them to similar famous dating back over a decade. But the most satisfying moment came when federal prosecutors revealed the full scope of restitution my family would be paying. Assets totaling over $8 million were recovered from hidden accounts, offshore investments, and property purchases made with stolen money. Every victim of their crimes would receive full compensation with additional damages for pain and suffering. I stood up as Judy Williams addressed me directly. Mr. Morrison,
The court recognizes your courage in exposing this criminal enterprise and your cooperation with federal investigators. Your actions have prevented additional murders and brought justice to victims across multiple states. After the sentencing hearing, I valkedret of the court's vid Walter, Detective Morrison, Agent Santos, and Frank Hutchinson. The Denver Sun felt varm on my face as I realized I was truly free for the first time in years. Walter and I had spent the past 6 months rebuilding our relationship and restructuring the construction company. Vi discoverade that the business was actually thriving, generating over $6 million annually in revenue from affordable housing projects and commercial developments. The financial problems Tom had claimed were entirely fabricated. Jerry, Walter said as we stood on the courthouse steps, I want you to know and prove the I am of the man you will become. You faced the worst skin of betrayal and came through it with your integrity intact. Detective Morrison hooked me on with genuine warmth. Jerry, you helped US solve the biggest inheritance fraud case in Colorado history. Your family's conviction will send a message to other criminals that this kind of scheme won't be tolerated. Again, Santos handed me a card with contact information for victim advocacy resources. Jerry, if you ever need anything or if you're interested in helping other victims of family financial abuse, please don't hesitate to call. David met US outside till kortes, lukning alltid and confident after months of therapy and counseling. They had moved in with Walter and me, and we were slowly building the kind of honest, supportive relationship that brothers should have. Jerry, I went apologies again for all the years I went along with their manipulation. David said, I was scarred and confessed, but that doesn't excuse me participation. David, you were a victim just like I was. What matters is that we're building something better now. Jake and Mason had been placed with wonderful foster families we were helping them recover from the trauma of being used as pawns in their parents' criminal schemes. We maintained regular contact, and they were gradually learning to trust adults again. Amanda had contacted me several months earlier to apologize for her role in the family's manipulation. While we didn't restart our romantic relationship, we developed a friendship based on mutual respect and shared commitment to healing from our experiences. Jerry, I'll never forgive myself for talking money to spy on you. Amanda had told me during one of our conversations, but working with the FBI to expose their crimes was the most important thing I've ever done. Dr. Carter had become not just a medical professional, but a trusted advisor who helped me understand the psychological impact of years of manipulation and gaslighting. Through therapy, I learned to recognize all the relationships and set appropriate boundaries with people in my life. The most meaningful change was what Walter and I did with the construction company. We established the Morrison Foundation for Elder Abuse Prevention using company profits to fund educational programs, support services, and legal assistance for elderly victims of family financial abuse. Every elderly person deserves to live with dignity and security. I told the local newspaper when they featured our foundation, nobody should have to fear that their family members are planning to harm them for money. We also created educational materials for families about recognizing signs of financial elder abuse and resources for reporting suspicious activities. The Foundation's website received thousands of visits from people concerned about elderly relatives who were seeking help for their own situations. Frank Hutchinson helped US establish legal protections to ensure that future inheritance disputes would be handled transparently and ethically. We created detailed documentation requirements and independent oversight procedures to prevent future manipulation. 1 year after the terrifying phone call about the chocolads, I celebrated my 34 birthday with Walter, David, Dr. Carter, Detective Morrison, Amanda, and several new friends I had met through the Foundation's work. We got here at Walter's house for a barbecue, sharing stories and laughter in a way that felt genuinely warm and supportive. Jerry, Walter said as we sat on his back porch watching the sunset over the Rocky Mountains. I want you to understand something important. The money, the business, the assets. None of that matters compared to the kind of man you will become.
Your real inheritance isn't financial. It's your character, your integrity, and your commitment to helping others. As I look at Arwen that the people who had supported me through. The worst period of my life, I realized that Walter was absolutely right. The family that had raised me had been defined by greed, manipulation, and willingness to hurt others for personal gain. But the family had chosen us defined by honesty, loyalty, and commitment to justice. Grandpa, I vil lære that family isn't about blood relations or shared genetics. Family is about people who genuinely care about your well-being and who you can trust to be there when life gets difficult. David nodded talked fully. Yeah, before all this happened, it took family meant you had to accept whatever treatment people gave you because you were related to them. Now I understand that real family members don't threaten you, manipulate you, or try to harm you. Dr. Carter raised her glass of lemonade in our toast. Tyckte Morrison family defined not by blood but by love, respect, and commitment to each other's happiness and safety. As we klinked kid glasses and vatchet to stash up here over Colorado, I reflected on the lessons I had learned through this night, Mara. Trust must be earned through consistent actions, not as mer because of family relationships. Money and inheritance can bring out the worst in people, but they can also be used to help others and create a positive change. Most importantly, surviving betrayal by people you love doesn't make you bitter or unable to trust again. It teaches you to recognize genuine care and appreciate the people who prove their trustworthiness through their shoes. The construction company now employs 40 people and generates over $10 million annually in revenue. We focus on affordable housing projects that help working families achieve home ownership and commercial developments that create jobs in underserved communities. Every project we complete honors Walters original vision of using business success to strengthen communities. The Morrison Foundation has helped over 200 elderly victims of family financial abuse and has worked with law enforcement agencies across 6 states to develop better investigation procedures for inheritance fraud case. Vi har created educational materials that are now used by senior centers, legal aid organizations, and police departments nationwide. Most importantly, I vil lære to build relationships based on mutual respect, honest kommunikation and shared values rather than obligation or manipulation. The people in my life now are there because we genuinely care about each other's well-being, not because we share a DNA of financial connections. As I finish this story, I want to leva you vid the most important lesson I learned. Your vart as a person is not determined by what others do to you, but by you choose to respond to challenges. When people try to manipulate, control, or harm you, you have the power to refuse their definitions of who you are and what you deserve. If you're dealing with toxic family members, manipulative relationships, or people who treat and control you through guilt and obligation, please know that you deserve better. Real love doesn't involve threats, manipulation, or attempts to control your life shoes. You have the right to set boundaries, demand respect, and choose relationships that support your growth and happiness. Trust your instincts when something feels wrong, even if you can't immediately prove what's happening. Document concerning behaviors. Reach out to professionals for help. And remember that protecting yourself isn't selfish. It's necessary. Family should be your source of strength, support, and unconditional love. If the people in your life aren't providing those things, you have the right and the responsibility to find people who will. Before I sing enough, I want to ask you something important. Have you ever experienced manipulation or betrayal from someone you trusted completely? How did you rebuild your ability to trust others while still protecting yourself? Share your thoughts in the comments below because your experiences might help someone else who is struggling with similar challenges. If this story resonated with you, please hit the like button, subscribe to hear more stories about overcoming family betrayal and finding your strength, and share this with someone who might need to hear that they're not alone in facing toxic family dynamics.
Thank you for listening to my story, and I hope it reminds you that no matter dark things yet, you have the power to fight back, seek justice, and build a better life surrounded by people who truly care about you. Trust yourself, protect your well-being, and never give up hope that better days are ahead.